Nu ska vi titta på kvadreringsreglerna, och de är två stycken. Kvadrering, det innebär att man tar någonting gånger sig självt, och det kan man även göra med binom. Här står det x upp till 3, x plus 3 upp till 2. Det vill säga att vi ska ta x plus 3 gånger sig självt. Det är vad den här kvadreringen betyder. Även nu så letar vi efter mönster, och om vi bara utför multiplikationen som vi gjort tidigare så ska vi ta x gånger x, som är x upp till 2. Sen har vi x gånger 3, som är 3x. Och sen har vi 3 gånger x, som också är 3x, och mönster letar vi efter. Sen har vi 3 gånger 3 som är 9. Direkt ser vi då att vi får, ja, x upp till 2 kan vi inte göra så mycket åt. Men vi får två stycken termer som ser likadana ut. Det här uppstår alltid när vi kvadrerar ett binom. Vi får två termer som ser likadana ut. Och två stycken som ser likadana ut som ska läggas ihop, det kan vi skriva som 2 stycken 3x. Och så hänger vi på 9 där på slutet. Och nu behåller jag det här bara för att vi ska titta på formen eller strukturen. Det här går också att förenkla till x upp till 2 plus 6x plus 9. Men kvadreringsreglerna, ja, den första, den säger precis det som vi såg här borta. Nämligen att vi får två stycken termer som är likadana när vi kvadrerar ett binom. Allmänt kan vi skriva det som att a plus b, där a och b kan innehålla variabler, i kvadrat, det vill säga gånger sig självt, är lika med. Ja, om vi tittar på det som vi fick här borta, så är den första termen lika med den första termen i binomet gånger sig självt. X gånger x är x upp till 2, så vi skriver istället för x nu så har vi a, men det ska tas gånger sig självt. Sen har vi plus. Och sen kom den här tvåan som var att vi fick två termer som var likadana. Så vi skriver två termer nu som ska vara likadana. Där 3x, det är ju samma sak som de två termerna multiplicerat med varandra, alltså x gånger 3. Och i det här fallet har vi a gånger b. Så vi kommer få två termer som ser ut som a gånger b. Och slutligen den sista termen här borta. Ja, det är ju den sista termen i parentesen gånger sig självt. 3 gånger 3 är 9, så vi skriver här b upp till 2 som är b gånger b. Det här är den första kvadreringsregeln. Och om vi direkt tillämpar den på ett exempel så får vi kan vi ta 4x plus 5 upp till 2. När vi utför den multiplikationen, så egentligen så är det 4x plus 5 gånger 4x plus 5 liknande det vi har här uppe. Men vi kan också utnyttja första kvadreringsregeln nu som säger att vi kan ta direkt den första termen gånger sig självt, 4x gånger 4x. Sen har vi plus. Sen kommer två termer som är likadana, därav den här tvåan. Där den termen nu är den första, som är 4x, gånger den andra termen där, som är 5. Sen har vi ett plustecken, och där står det den andra termen gånger sig självt, det vill säga 5 gånger 5. Och så förenklar vi det här, och då får vi 4x gånger 4x, som är 16x upp till 2. Plus 2 gånger 4 som är 8, gånger 5 som är 40. Och x hänger med. Och sen har vi plus 5 gånger 5 som är 25. Och då ser vi att tack vare att vi har hittat ett mönster här uppe så kan vi utföra multiplikationen lite snabbare. Vi sparar helt enkelt två led där. Och man får hoppa direkt därifrån till dit om man vill. Den andra kvadreringsregeln, den funkar på samma sätt, men i det här fallet så har vi ett minustecken mellan termerna i binomet.
Det resultatet då ser likartat ut. Vi ska ta den första termen gånger sig självt. Men istället för ett plustecken där nu så ska vi ha ett minustecken. Så är det minus där, ska det vara minus där. Men sen kommer två termer som är likadana. Och de hittar vi som den första gånger den andra, det vill säga a gånger b. Men sen ska det vara ett plustecken, precis som vi hade vid den första kvadreringsregeln. Plus den andra termen gånger sig självt, det vill säga b upphöjt till 2. Det här kallas den andra kvadreringsregeln. Och skillnaden ja, det är ju att i första fallet har vi ett plustecken mellan termerna och nu har vi ett minustecken. Och lägg märke till då att den enda skillnaden vi får i produkten är att vi har plus där och vi har minus där. Och då tar vi ett exempel direkt där vi tillämpar det här. Till exempel x minus 4 upphöjt till 2. Det vill säga vi ska kvadrera x minus 4 och då kan vi använda kvadreringsregeln. Men eftersom det är minus nu så tar vi den andra kvadreringsregeln som säger att då tar vi den första termen gånger sig självt som blir x gånger x som är x upphöjt till 2. Minus den andra termen, nej förlåt, minus två stycken termer som ser likadana ut och det där hittar vi som x gånger 4. X gånger 4. Och så ska vi ha ett plustecken. Och där ska det stå den andra termen gånger sig självt som är 4 gånger 4. Och förenklar vi så får vi x upphöjt till 2 plus 2 gånger 4 som är 8 och x hänger med. Och slutligen plus 16. Så, kvadreringsregeln. Den första säger att vi ska ta den första termen gånger sig självt plus 2 gånger den första gånger den andra plus den andra termen gånger sig självt. Och har vi ett minustecken istället mellan termerna så är vi på samma sätt men vi får ett minustecken där istället för plustecken. Men plustecknet hittar vi i båda kvadreringsreglerna framför konstanten.